Uppgift nummer 13. Lös ekvationen så vi kan lösa den. Vi har 5x upphöjt till 4. Så det drar med 8x. Oj. Lite konstigt där. 4. Subtraherar med 8x. Subtraherar med 3x upphöjt till 4. Och därmed 6x. Är lika med 0. Ska vi göra? Det vet inte jag. Ja, det vet vi. Den subtraherar med den så har vi 2x upphöjt till 2. Och den subtraherar med den så har vi negativ 2x. Är lika med upphöjt till 4 den där. Där. Ja, kanske kan vi göra lite. Så har vi ett annat, så har vi 2x kan vi kanske kan vi. Det låter för mycket där. Så har vi x upphöjt till 3 där, så tar jag med 1, lika med 0. Då har vi 2x. Är lika med 0 och sen x upphöjt till 3, så 3 med 1 är lika med 0. Det vill säga x av 1 är lika med 0. Och den andra är, om vi adderar båda led med 1, så har vi x upphöjt till 3 är lika med 1. Upphöjt till en tredjedel där, en tredjedel, eller tar vi tredje roten ur 1, fortfarande 1. Kallar den för x sub 2. Här är x sub 1. Så x sub 1 är lika med 0 och x sub 2 är lika med 1. Värde. Så att det blir. Ni kan testa 0, 0, 0, 0 är lika med 0. Och sen 5 minus 8 är negativ 3. Och sen negativ 3 till, det blir negativ 6. Addera med 6 är det 0. Ja, det funkar.